Vi som går estet årskurs 2 har i tradition att göra en produktion där musik, bild och teater blandas i en pjäs. Vi mediaelever fick i år uppgiften att dokumentera själva processen från början till slut. Så egentligen så har jag väl inga direkta förväntningar. Jag tänker att det får bli lite som det blir. Vilket jag också kan tycka är lite läskigt. För jag gillar att ha en plan och ha det så färdigt framför mig hur det ska bli. Men, och nu när man inte vet det så det är lite läskigt att behöva släppa gränsen va. Men jag tror att i slutändan får vi nog ihop det till något bra. Jag tror att det kommer bli väldigt roligt och en bra upplevelse. Och att vi alla kommer att lära oss någonting. Och det är ju någonting som vi inte gjort förut. Och det är en väldigt stor produktion. Och jag tror att det kommer bli väldigt roligt. Alltid höga förväntningar på att det ska bli jättebra. Och att alla elever och alla som är inblandade känner att det blir en jättebra grej ihop. Att det, även om det är olika inriktningar, estetik, media, teater, musik och bild och form. Att alla känner att man är delaktig och förhoppningsvis känner att man gör det ihop. Och att slutändan så blir det i det här fallet baserat på utvandrarna. Att det blir en tänkvärd föreställning som även väcker saker i de som kommer att titta. Att just det här med att vi sitter med flyktingpolitik och vi har en stor problematik just nu. Det är inte bara någonting som hände för över 100 år sedan. Det är aktuellt mer än någonsin just nu. Så jag hoppas att det blir en bra slutprodukt. Förväntningarna på den här föreställningen är ganska stora eftersom att det är första året som estetik och media är med. Vi håller på att spela in lite grejer i green screen som ska visas på en duk under föreställningen. Och det jag har sett hittills och vad eleverna har gjort är väldigt bra. Så jag är spänd av förväntan att se hur publiken kommer att ta emot det. Min roll här är att handleda dem i regi. Och det betyder helt enkelt att eleverna har idéer om en scen. De har idéer om skådespelarspråket, rollfigurens egna språk. De ska bli helt frigående från dem själva. Det ska helt enkelt tolkas text. Så att man inte bara läser repliker utan det är en figur som läser replikerna. Och jag ska göra ett klimat här inne som gör att de blir djärva och fria i att våga tolka. Där handleder jag dem sen. Så att vi lyfter upp det till hög nivå. Så att det blir en konstart. För i tvåan här ska man kunna mycket mer än att bara läsa repliker. Jag är en som tar hand om scenografin. Så jag ska ha koll på allt som händer på scenen. Så att allting sitter rätt till. Allting ser bra ut och är som det ska vara. Och vi målar och vi gör bakgrunderna och så. Jag heter Robert. Robert, ja. Robert. Karl-Oskar. Karl-Oskar. Kristina. Kristina. Jag är Robert som är ett barnhemsbarn. Hej Johan. Som rymmer och åker till Amerika. Där han har en ganska tragisk historia. Han tar hand om sin kompis Arvid som dör. Och då efter ett tag senare så dör Robert också. Vi håller på med en mängd låtar och utav erfarenhet på sådana här projekt så blir det att det ska sättas ihop, det ska jobbas med övergångar med teater och musik och alltihopa som är på scenen då. Och så även det kommer att vara projektioner och allt möjligt från estetikmedia och allt. Men det är att vi har kommit jättelångt men samtidigt har jag informerat och sagt att erfarenhet, var beredda på någonting som man brukar säga kill your darlings. Den låten kanske inte kommer med heller, den grejen som vi har jobbat med en och en halv vecka. Nej, det funkar inte. Så att de är inställda på det. Men det är ingenting som är bortkastat. Men det kommer ändå bli stress. Det kommer, jag lovar, det kommer bli stress. För att man tycker att det är så lång tid fram till vecka 46. Ja, det är lugnt.
Och så i vecka 45 så är det panik. Så blir det. Men att det kommer alltid bli bra. Så jag hoppas att alla är friska och mår bra. Så att det inte blir sånt att det är mycket någon får körtelfeber eller någon bryter arm som ska spela gitarr eller någonting sånt. Så att det är Gottfrid, sköt dig. Ja, det är viktigt. Vi har gått igenom manuset och vi har fixat rollerna. Sen har vi inte börjat öva så mycket än. Det var deras barnbarn och barnbarnsbarn. Vi har jobbat med karaktärer, vi har jobbat med manus. Vi har idéer hur vi ska tolka det. Och vi har börjat med regi. Och i början när man får regi så är man så ovan vid regin. Så man vill gärna att rollfiguren ska få regi på varenda replik. Där är vi lite grann nu. Men så fort de blir trygga i detta, då går det av sig själv. Så egentligen har vi kommit precis i början när man är mottaglig för regi. Så vi är bara i början. Vi har kommit långt. Vi är nästan färdiga med det som ska visas på scenen. Men sen gör vi ju dokumentärer här också som vi spelar in nu. Och de har vi 2 veckor kvar på. Det var lite högt, men jag tyckte om det. Skådespeleriet var bra och liksom de flyttade från scen till scen på väldigt bra. Så. Den var nice. Skitnöjd. Teatereleverna har en fantastisk inledelse i hela spelet. Och jag känner att även vi och musik då har en fantastisk samhörighet. Och det känns som att vi alla är en enhet om man säger så. Alltså, det blir inte att de gör teater och sen kommer vi emellan, utan vi flyter med och vi binder på ett sätt. Och sen självklart, bildarna har gjort fantastiskt jobb med all rekvisita och flyktingförläggningen med teglet och det här. Och även media har gjort kalasjobb med filmerna och med projektionerna. Så jag tycker det här har funkat hur jävla bra som helst. Ja, det har känts helt okej faktiskt. Jag har inte varit särskilt nervös alls. Och publiken spelar en stor roll med en föreställning. Om de reagerar på det man säger så blir man ju peppad liksom. Och nu så har vi haft estettrierna här och estetarna är helt klart den bästa publiken. Två hårda månader av slit är över, men vi har kämpat tillsammans. I början trodde vi inte att det skulle gå, men till slut så fick vi ett fantastiskt resultat. Ja, det blir bra det där. Du filmar nu så du vet.